härlig dag kan det bli idag. Då till varm applåd till vår fantastiska och käraste bästa. Välkommen! Varsågod! Välkommen! Tack för att du ser dig. Varsågod! Underbart! Härligt att du är här hos oss. Fina Vesna, du har börjat den resan i Huddinge kommun från Flemingsberg. Ja, då lämnar jag ordet till dig. Den första resan i Flemingsberg. Som faktiskt, du började som samordnare för invandrare kan man säga. Ja, invandrarservice hette det. Bra. Jag började jobba i Flemingsberg 1989 tror jag det var. Som samordnare. Och det gällde både invandrarservice i Flemingsberg, även i Skogås och även i Vårby här. Ja, så var det. Och det gjorde jag i, vad var det? 1,5 år kanske. Vad var det ungefär din arbetsuppgift genom... Ja, då var det faktiskt att träffa många människor med invandrarbakgrund och hjälpa till. Och människor hade olika problem, precis som idag. Man saknade bostäder, det kunde vara problem med Försäkringskassan, SFI, barnen och så vidare. Så jag hjälpte till på olika sätt och jag träffade väldigt, väldigt många människor då, fantastiska människor. Helt otroligt. Och sen därefter blev det föreningsservice och kultur. Intressant. Vad var det här rollen som du fick? Ja, eftersom jag jobbade i Flemingsberg på kontoret där, så såg väl min chef att jag kunde göra lite mer. Och då fick jag också ansvar för föreningsbidragen i Flemingsberg och kulturfrågorna. Är det den här som ligger på Vampum centrum? Ja, det hette ju Flemingsbergs kommundels förvaltning då. Okay. Men det finns ju inte kvar längre. Men nej. Så var det då. Ja. Kan man säga 1990-talet kan vi säga ja, så? Ja, det kan man säga. Det måste det ha varit. Ja. Flemingsberg har utvecklats enormt. Ja, det har varit fantastiskt. Ja, ja det stämmer. Och, vad kan man säga? Sen, det utvecklas ännu mer. Jag tror att dina chefer var väldigt imponerade över din satsning och engagemang och din arbete. Så då, du blev chef för svenska för invandrare i SFI. Så, vad var det här? Ja, det var så här att på den tiden så gjorde man stora effektiviseringar i kommunen och i alla kommuner i landet för skatt. Intäkterna gick ner, blev större arbetslöshet och så vidare. Och då så drog vi ner väldigt mycket tyvärr på kultur- och föreningsbidrag. Och då tyckte min chef, ska inte du bli rektor för SFI, svenska för invandrare? Och jag tänkte, jag kan ingenting om detta. Vilka utmaning. Ja, men jag tänkte, varför inte? Jag kan prova. Och det gick bra. Vad tycker du? Vad kan du... inspirera alla andra att få nya utmaningar? Ja, jag tror att man måste våga. Man kan inte bara tänka på det här kan jag inte, det här har jag aldrig gjort. Jag tror man måste tänka, låt mig testa. Ja. Vad kan hända? Om jag gör mitt bästa och vill det bästa, så låt mig testa. Vad fint. Och det blir ännu mer utmaning tack vare din chef. Och då du blev chef för flyttningsmottagningen. Var det i Flemingsberg? Det var för hela kommunen. Svenska för invandrare var för hela kommunen. Ja. Och även flyktingmottagningen blev för hela kommunen. Ja. Och det hängde ju också ihop. Och i samband med det så... började vi tidigt med att arbeta med inte bara gå och läsa svenska utan också tänka på praktikplatser. Fantastiskt. Och jobbade väldigt nära så att alla skulle få hamna i rätt grupp, klass. Är man akademiker eller har man inte akademisk bakgrund? Vad har man för yrke från hemlandet? Och hur kunde vi koppla ihop utbildningen med SFI och
att man faktiskt var flykting. Så alla kommer på rätt plats. Ja, och tidigare komma in och integreras och träffa andra människor i sitt eget yrke. Det är då man lär sig bättre svenska också. Wow, helt otroligt. Och då fortsätter vi vidare att du blev chef för socialkontoret i Flemingsberg. Ja, Berätta om det här. Och det, vad upplevde du under de här utmaningarna? Ja, det gick fort allting. Jag bytte jobb vartannat år. Så, han inte upplevde så mycket. Nej, men det kändes jättebra. Det var roligt. Och framförallt så tror jag att det som drev mig, även när jag var chef för socialkontoret, det var att människor skulle få bättre. Att det skulle bli bättre. Inte bara för kommunen, utan för också våra människor. De som bor i kommunen. Och för mig har det alltid varit viktigt. Ingen vill leva på bidrag egentligen. Och många hade en bild av socialkontoret av bara jobbiga socialbidrag. Man vill jobba. Mm. Och det jobbade vi mycket, mycket med. Mm. Att se till att man fick aktiviteter, att man fick utbildning, att man fick hjälp. Mm. Och jag vet faktiskt att redan år ett så sänkte vi alla bidragskostnader med 25%. Mm. Och det var inte för att vi sa nej, du får ingen hjälp, utan för att vi faktiskt hittade möjligheter, motivation, utbildning, jobb, hjälpte människor vidare så att fler kunde klara sig själva. Mm. För man vill vara chef över sitt eget liv. Man vill inte ha socialkontoret som chef. Nej, fantastiskt. Och däremot så du jobbade vidare som kommundelschef i Segeltorp. Ja. Mm. Kan du berätta om den året och resan? Efter ett år tror jag som socialchef så skulle min chef gå i pension. Mm. Han var kommundelschef i Flemingsberg. Och han sa till mig helt enkelt så här. Jag tycker att du ska söka jobbet. Jag tycker att du vore perfekt för det. Mm. Och han heter Olle Sandström. En fantastiskt bra chef. Han har alltid coachat mig och hjälpt mig. Och jag tänkte, ja, varför inte? Mm. Så jag sökte jobbet. Sen så var det ett kommunchefs jobb till som var ledigt. Och det var i Segeltorp. Och när de hade gjort hela rekryteringsurvalet kan man säga, så föreslog konsulten att jag skulle bli kommundelschef, men i Segeltorp. Och jag tänkte, vad ska jag göra i Segeltorp? Jag vet ingenting om Segeltorp. För mig var det alltid Flemingsberg. Yeah. Men de sa, nej, men det är bra för dig att byta kommundel. Du behöver se mer av Huddinge. Du kan inte bara vara i Flemingsberg. Mm. Och jag vet att personalen, de demonstrerade, för de ville att jag skulle bli chef i Flemingsberg. Men det blev Segeltorp och det blev fantastiskt det också. Yes. Det blev ett helt annat område. Många villor. Mm. Många villägare. Mycket skola, mycket förskola. Och äldreomsorg. Men fantastiskt. Helt annan upplevelse. Ja, faktiskt. Ja, det var helt annorlunda. Ja, det var det. Ja. Det var det. Men det var intressant och roligt också. Ja, så det påverkar att du får mycket mer erfarenhet. Ja. I själva den här kommundelen, ja, också. Ja, just det. Mm. Du har under dina år i Huddinge arbetat på alla nivåer och med nästan alla verksamhetsfrågor. Mm. Men vad känner du själv? Ja, jag känner så här. Jag har jobbat 28 år i kommunen. Ja. Jag kan mycket om Huddinge. Jag känner Huddinge. För jag blev i kommun, ja, jag har ju haft andra jobb sen också. Så att, ja, alltså jag känner mig trygg. Jag vet vad vi jobbar med varje dag. Där ute, lokalt. Det är inte bara administration och en organisation. Utan jag vet faktiskt vad organisationen levererar och ska leverera. Och förstår problematiken och utmaningarna. Mm. Men också det som är det roliga, att faktiskt hjälpa våra invånare, att ge den service som våra invånare kan förvänta sig och hela tiden försöka göra det bättre och bättre och bättre. Och känner kanske mer delaktig och vara med, så
Och den lust är jätteviktig. Mm. Nyfikenhet är jätteviktig. Ja. Jag tror att apropå på din insatsning. Mm. Du vill att alla ska känna att de är med. Ja. Eller hur? Ja, så är det. Både personalen. Men också, det är för våra invånare vi finns. Vi har ingen organisation för mig eller för oss som jobbar. Vi har en organisation för att finnas till för våra invånare. Mm. Och det är våra invånare som betalar våra löner. Och det är skattebetalare. Och de vill naturligtvis ha någonting för pengarna. Mm. Och det är vårt ansvar. Wow, helt otroligt. I samband med att ni gick från kommundelsnämnder till facknämnder, fick du förmånen att bli socialchef för hela Huddinge kommun ungefär 6 år. Ja. Wow! Kan du berätta om de här året med den team som du jobbade och tillsammans satsar och personalmöte och träffar ni alla andra. Naturligtvis att det blir en minne kvar. Ja. Vad kan du berätta om? Oj, de här? Det var nybyggaranda. Det var en helt ny förvaltning. Ja. Det fanns ingenting att hålla sig i, utan nu, då skulle jag säga, vad ska vi göra nu? Ja. Hur ska det bli en ny organisation? Hur ska den se ut? Vad ska vi göra? Det är som en konst. Ja, det var helt otroligt. Och det var fantastiskt roligt. Ja. Men svårt. Och jag vet att jag fick ju välja mina egna medarbetare, för alla fick ju söka jobb. Ja. Och det var svårt förstås, men det var duktiga människor. Ja. Och alla ville hjälpa till och alla ville att det skulle bli bra. Mm. Och vi gjorde så mycket, mycket bra, men det var väldigt tufft. Vad var det för tufft? Och så, ibland kanske flesta invånare kanske känner inte till att du har också tuffa dagar och med hela fantastiska medarbetare och hela teamet. Man tror att det är som alltid, det går på rosorna. Ja, det är ingen dans på rosor. Det som var tufft, det var att det var stora ekonomiska utmaningar. Det fanns stora behov av effektiviseringar. Jag tror att det var ett minus på över 30 miljoner när vi gick in i den här nya organisationen. Att hitta ett bra arbetssätt för hela organisationen som ändå gjorde livet bra för våra brukare, för våra kunder. Att inte effektivisera på ett dumt sätt så att det slår mot barn och unga, utan att hitta bra sätt att jobba på samtidigt som man sparar, att utveckla arbetssättet. Och det tog några år, men sen gick vi faktiskt med stora plus också. Kanske på grund av att den grunden är viktig. Ja, jag tror det. Inställningen till, och också tror jag, som jag jobbade mycket med kulturen, att tro på människor som vi jobbar med och hjälpa dem att bli starka. Att inte vi ska hitta lösningarna. För jag tror att varje människa vet bäst egentligen, hur ska jag lösa mitt problem? Och att socialtjänsten kan hjälpa till, men att vi måste prata med varandra. Den kommunikationen är viktig, eller hur? Ja, att inte socialsekreteraren säger så här ska det vara, utan kommunikationen, och så hitta rätt lösning för varje individ. Mm. Det jobbade vi mycket, mycket med, individuella lösningar. Men hur tror du att de fantastiska medarbetare, kan man säga, de kan bygga upp den första tryggheten som socialhandläggare för en person som har en stor med ekonomisk brist och sen behöver hjälp. Vad tycker du? Hur kan de bygga upp den tryggheten? Jag tror att det handlar mycket om bemötande. Att möta människor på ett korrekt sätt, ett respektfullt sätt, ett trevligt sätt. Att göra människor trygga i mötet. För som handläggare eller socialsekreterare eller chef, vad man är, så är man en myndighetsperson. Yeah. Och som kund eller brukare, klient, vad vi nu kallar våra människor som kommer till oss, så är man i underläge och är orolig och vet inte vad som väntar. Där tror jag att det är viktigt, bemötanden och tryggheten. Det betyder ju inte att vi kan ge allt man vill ha, för det fungerar inte så. Det finns ju regler, lagar och så vidare. Men att liksom möta människan och faktiskt stödja människan och hjälpa människan
egentligen att komma vidare, att komma bort från socialtjänsten. Socialtjänsten är ju ingenting man ska komma till om man inte absolut måste. Mm. Hur tror du att nu i vår kommun, vår socialtjänst, de kan hjälpa till att en del av förlossningar som har kommit, en del av folk som bär rädsla och de ska bli starkare och bättre. Ja. Vad de själva socialtjänsten får motivation, vad de får motivation. Ja. För att de träffar varje dag människor med olika svåra situationer och det är väldigt tufft för alla. Det är en väldigt, väldigt bra fråga som du säger eller ställer. Och det ser nog väldigt olika ut för olika människor. Samtidigt som man ska ge hjälp och känna engagemang så måste man också ha en professionell hållning. Man får inte ta med sig alla problem som människan framför mig har. För att då orkar inte jag som socialsekreterare heller. Då blir jag helt slut och då orkar jag inte jobba längre. Och det är inget bra för någon. Så att jag tror att man som socialsekreterare oftast vill hjälpa till väldigt mycket. Men man måste också se sin begränsning. Och motivationen, det är ju ändå, här har vi en människa som behöver hjälp. Hur hjälper jag den här personen att klara sig själv? Och när den klarar sig själv, tack, lycka till, allt gott. Men inte att binda fast personen i systemet. Det är inget bra. Efter 28 år i Huddinge kommun går du vidare och blir vd på Sveriges kommuner och landsting. Ja. Hur känns det för dig med den här utmaningen? Ja. Det känns fantastiskt. För att säga. Men först vill jag faktiskt säga att jag var ju 6 år socialchef och nu har jag varit 8 år kommundirektör. Ja. Jag har den här rollen som vd för Sveriges kommuner och landsting om jag inte hade varit kommundirektör. Okay. Men jag känner så här, det har varit en fantastisk tid och jag känner mig redo att göra någonting annat. 28 år i en kommun, jag har bytt jobb ofta precis som du har berättat här. Men någon gång så är det ju dags att göra någonting annat. Jag kan inte vara kvar hela livet. Och sen känner jag så här också. Det finns bara ett sånt jobb. VD för Sveriges kommuner och landsting. Och jag tycker det, jag är väldigt stolt. Och hedrad över att ha fått uppdraget. Men väldigt stolt över att jag som kvinna. Med min bakgrund. Jag är född i Belgrad, för detta Jugoslavien. Mina föräldrar kom hit som arbetskraftsinvandrare. Jag tycker att det var... Jag har ett stort ansvar att tacka ja när jag får ett sånt här uppdrag. För att andra kvinnor, flickor ska se att det går att göra karriär. Varma plötsligt. Det var det. Så du vill att... var förebild för alla andra att ingenting är omöjligt. Nej, ingenting är omöjligt. Ja. Det är sant. Så var kommer den starka styrka för dig att du blir som du är idag? Det är många har frågat mig och så det ska du fråga Vesna. Ja. Jag kommer från en väldigt stark familj. Ja. I min familj är det väldigt många starka kvinnor. Och det tror jag att jag har stor nytta av. Jag har också haft en pappa som har uppmuntrat mig att utbilda mig. Jag har sagt det här tidigare, jag säger det igen. Han sa tidigt till mig, utbilda dig. Om du har en utbildning, då kan du få ett bra jobb. Och du kan välja vad du vill jobba med. Om du har ett bra jobb, då får du också en bra lön. Mm. Om du har en bra lön, då har du egna pengar. Mm. Och har du egna pengar, då bestämmer du själv hur du vill leva ditt liv. Och du kan välja att vara beroende. Och du kan välja att inte vara beroende. Men du styr själv ditt liv. Mm. Och det var ett medskick. Och det har jag alltid haft med mig. Och känt att det här är... Nej, det är helt rätt. Det är helt rätt. Det är så fint att genom
utbildningen. Så många, kan man säga, vi ser fram emot många ungarna också lyssnar på dig och tittar efter programmet. Mm. Och då det är viktigt. Mm. Du ska lyssna på kära Vesna. Ja. Det här åtta året efter sex år, så åtta ja. Året kommer ja. Med den andra större utmaningen ja. Som kommundirektör. Vad tycker du om den här och vad upplevde du? Kan du berätta om de här ja. Tiderna? Ja, det har ju också varit fantastiskt att få jobba med hela kommunen och alla frågor. Ja. Men det jag tycker att jag särskilt har jobbat med, det är ju hela samhällsbyggnadsutvecklingen med infrastruktur, bostäder, hållbar utveckling i alla dimensioner, ekonomiska frågor för hela kommunen. Det har varit både tufft men också väldigt, väldigt roligt. Och Huddinge har ju vuxit. Vi är ju en jättestor kommun idag. Vi är plats 14 i landet och vi har vuxit snabbt och vi kanske inte har hunnit bygga förskolor i rätt tid eller skolor, men vi jobbar hårt med att få fram allting. Och nu senast här förra veckan när vi fick besked om Spårväg Syd, ja, som man har diskuterat i många, många år, så känns det ju fantastiskt roligt. Om du ska berätta kanske en dag i ditt liv i Huddinge kommun. Vad kan du berätta? Ja! Allt på en gång. Liksom. Alltid uppbokad. Mycket, mycket möten hela tiden. Ja. Med olika människor. Jag har en sekreterare. Jag har en controller nära mig. Ja. Så när det är akuta frågor, då kan jag be honom. Kan du titta på det? Kan du göra det? Mm. Sekreteraren håller ordning på olika delar. Mm. Men jag måste ju själv ha kontroll över vilka möten har jag. Och vi träffas just vi tre varje måndag morgon och går igenom veckan, så vi bara är helt säkra på vad som ska hända, vem som ska göra vad, om det är någonting. Men sen är det mycket möten inne i Huddinge, alltså i kommunen, med andra aktörer i kommunen, andra aktörer i regionen. Jag har ju varit ordförande för olika grupperingar. Jag har funnits med i och finns väl med fortfarande i regeringens råd för digitalisering. Har varit ordförande för tillväxtkommunerna i landet och lite blandat allt också, för att det är bra för Huddinge. Ja. Mm. Men jag har väldigt späckat schema. Jag börjar på morgonen helst 8:30. Wow. Ja. Men sen jobbar jag gärna till klockan 18. Och sen på kvällen så det är klart jag tittar på vissa mejl, men inte för mycket. Nej. Och sen så är jag ledig på helgerna. Jag har bestämt mig, på helgerna vill jag inte jobba, om jag inte måste, ja då gör jag ju det några precis. Timmar. Huddinge kommun har satsat enormt, satsat mer också fortfarande med jämlikhet och jämställdhet. Mm. Vad tycker du om det här som kommundirektör? Ja, det är jätteviktigt förstås. Mm. Vi har en kommun som är ganska, ser ganska olika ut förstås, yeah. och så är det i alla kommuner egentligen. Mm. Alla har inte samma förutsättningar, men jag tror att det är viktigt att kommunen är medveten om det och faktiskt jobbar som vi gör, att vi lyfter upp hur ser det ut i våra olika kommundelar, vad kan vi göra för att kompensera och underlätta och ge bättre förutsättningar för de olika delarna. Och tack för att så många år, 28 år! Ja, du har kämpat för oss. Ja, det har gjort. Vi är så stolta och glada att du finns för oss. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Tusen tack för idag.